tänkte en låt som jag lärde mig för länge sedan av Björn Ståby. Och det är inte en Orsa polska, utan det är en, han kallar den här för Manchuriets kullar. Och Manchuriet, det ligger i, ja, vad ska man säga, nordöstra Kina, gränsen mot Ryssland. En liten mer eller mindre självständig provins där uppe i nordöstra Kina. Och var han har fått låten ifrån, det har jag inte en aning om. Men han lärde ut den när han var gästlärare på Malungs folkhögskola. Vårterminen 91 måste det ha varit. Och han lärde ut en massa Orsa-låtar. Och som sista låt så lärde han ut den här. Och jag hann inte lära mig den. Och jag fick den inte inspelad, så 2-3 år senare när jag anordnade en spelmansstämma där jag hade anlitat Björn då som kursledare för Orsa-låtar, så bad jag han att spela in den här. Jag gick omkring då och såg till att allting fungerade, och så hade jag en sån här liten batteridriven bandspelare som man hade på den tiden. Så jag bad han, kan du spela den här Manchuriets kullar, för jag hann aldrig lära mig den. Så då gjorde han det. Och sen har jag tagit den här liksom till en övningslåt att spela i läge. Första reprisen går egentligen bättre att spela i läge. Alltså andra läget och tredje läget. Och jag är ju självlärd. Så jag har ju liksom inte lärt mig det här med lägespel som de som spelar klassiskt får lära sig. Men det går att spela den i första läget. Det går alldeles utmärkt. Men jag spelar den första reprisen i första och andra läget, sen i tredje läget. Vi tar låten nu så vi vet om det är någonting, om det är värt att fortsätta. Thank you.
ungefär så då. Ska vi titta på början där då. Det är alltså det är ju D-moll. Och här då, istället för lös A-sträng så går jag upp. Alltså tredje fingret på A på D-strängen. Glissando upp till F. Sis. Och så ner i första läget. Tonerna är, om man tar det i första läget, G-A. Gis. A. Sis. F. E. D. A. D. F. Sis. E. Utmärkt att spela första läget, så att jag lade upp i läge, det var för att jag skulle öva på det, så att den idén håller jag fast vid. Ja, det är bra att lämna första läget ibland, men i första läget nej. Alltså egentligen inte svårt. Så jag gör det svårt med flit här då. Jag tar det sakta som jag spelar den. Så att här flyttar jag upp tummen lite grann och så tar jag ett glissando från G. Gehörsbromsen på inställd på rätt. Och här också. Och här. Och här.
Ja. Ja, som sagt, det går alldeles utmärkt att spela första reprisen i första läget. Men för träningsskull så försöker jag att... Det är bra intonationsövning. Och man kan använda glissando. Och då får man ju liksom ha den här gehörsspelsbromsen. Kan man kalla det så? Att man alltså... Där är tonen A. Gehörsspelsbroms. Ett nytt begrepp som jag hittar på i nu. Jag tror att du har tillräckligt med verktyg. Det är ingen märkvärdig melodi, den är bara lite annorlunda. Fin liten låt från gränslandet mellan Kina och Ryssland, nordöstra Kina. Har väl ingenting med svensk folkmusik att göra, men jag har lärt mig den om Björn Ståby. Så, men jag tror att han var så här också, att hittade han en fin melodi så ville han spela den, oavsett var den råkar komma ifrån. Det är min tro. Hej. Ha det bra. Vi ses när vi råkas.